Sätt dig bak så ska jag visa dig. Jag ska visa mig. Om du Alexander. Om du sitter rakt är du snäll. Vi åker på. Oj, nu kan jag åka. Nu kan jag stå bra. Ska vi visa dig? Mose mig nästan. Välkomna till nya. Idag ska vi kolla på en liten fin. Kolla. Här kommer den. En flicka på 8 år. Vi är på oss. Hallå. Jag har varit i bilen. Aj, förlåt. Aj. Racing. Där. Man ska komma in i fängelse för att köra på.